الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, vi tackar Allah subhanahu wa ta'ala för den möjlighet som Allah har gett oss att vi kunde ta steg till moskén, att vi kunde komma in till Allahs hus, att vi kunde samlas här för Allahs skull. Möjligheten är från Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma tawfiqi illa billah. Att jag kan, jag orkar, jag vet, det här är bara vad jag tror. Men egentligen Allah subhanahu wa ta'ala ger oss möjligheten. Allah subhanahu wa ta'ala ger oss styrkan. Allah subhanahu wa ta'ala ger oss förståelse så att vi kan göra något. So my dear respected brothers and elders, we have to thank Allah subhanahu wa ta'ala for this great opportunity Allah has given us. Allah has chosen us to come in the house of Allah and to worship Allah subhanahu wa ta'ala. Every opportunity we get, it is from Allah subhanahu wa ta'ala. It is not because I know, I am able to do, I have time and I have capacity and I have energy. This is not because, this is just because I think I can. But Allah, in reality, Allah have chosen us. तो हमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला का शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ताला ने हमें जो है चुना, और ये जो तौफीक है ये अल्लाह की तरफ से, ये मेरी अपनी काबिलियत नहीं है, ये या मेरी अपनी सोच या मेरी अपनी ताकत, ये सिर्फ सोच के हद तक है, बाकी चुनना अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से. Nu mina kära bröder, vi vet att det har varit en tid som vi har precis upplevt. Vi har firat tillsammans med våra familjer, våra nära och kära, våra vänner. En högtid som Allah subhanahu wa ta'ala beordrar oss att fira också. Det vill säga Eid Salah, som vi bad tillsammans, därefter vi firade tillsammans. Det var ju självklarhet att vi fick belöning för denna handling. Men vad är syftet med Eid? Och varför har man firat denna Eid? Och vad förväntas det oss efter denna Eid? Och vad förväntas det från personer som har åkt för Hajj och de är tillbaka nu? Vad är syftet? För vi säger allt som Allah har skapat, allt som har Allah lagt på oss, vilket är obligatoriskt på oss, det finns ett syfte bakom det. Så vad är syftet? Vi anser att nu vi är på slutet av islamiska månaden Zulhijja, som är 12:e månad, och det är också slutet av islamiska året. Så inom kort, det vill säga inom en vecka, så börjar vi det nya året, och hoppas att vi visste det. Vi har väldigt bra koll på datum och dag och tid, för vi planerar våra dagar och våra veckor och våra år och våra semester. Men när det gäller islamiska datum, det enda vi har koll på ofta, när börjar Ramadan? Då går vi efter månen. När är Eid? När ska vi fira Eid? Då har vi lite koll på när islamiska månad eller datum. Men annars vi vet inte hur hela året passerar förbi. För det finns 12 månader, inte bara en månad, islamiska året. För att ha koll på de datum, för att ha koll på vad islam lär oss genom de tiderna, genom höga tider.
Nu, om vi tar en lärdom och läxa från just de här 2 månader, den sista månaden i islamiska året och den första månaden i islamiska året. Så därifrån, från olika berättelser, om vi håller oss bara kortfattat, vi har säkert hört om det i olika föreläsningar och vi har läst och vi har lyssnat just om det här att islam handlar mycket om att offra. Året slutar med offring och året börjar också med offring. Den Eid som vi firade precis, det handlade om Ibrahim a.s. och Ismail a.s. offring. Och månaden som vi närmar oss, Muharram-månaden som är första månaden i islamiska året, den handlar också om offring. Profetens barnbarn blev offrad. Umar radiyallahu an, han fick shahada i denna månad. Så det här islam handlar om offring. Men vad gör vi för Allahs skull? Vad offrar vi? Och vad är det som krävs från oss att vi ska offra? Det är inte mycket egentligen. Vad är det som krävs för oss att vi ska offra? Det är en fråga till var och en av oss. Vad är vi beredda att offra? So my dear respected brothers and elders, Islam teaches us to sacrifice. And when we look into this message through Islamic months, the last month of Islamic calendar is Zulhijjah. The first month is Muharram. In both these months, we learn that sacrifice have been made, so this Islam has been presented to us. Different kind of people and different kind of sacrifices has made, so we have this beautiful Islam which we practicing. So the main message of Islam is sacrifice. But what kind of sacrifice does Allah need from us? This is one question for us to ask ourselves. No one else will ask. We have to ask ourselves. इस्लाम का जो मेन मैसेज है, एक अहम पैगाम है. हम अगर आखिरी महीने में देखें, इस्लामिक मंथ जो है, इस्लामिक कैलेंडर का आखिरी महीना ज़िलहिज्जा का और पहला महीना मुहर्रम का, उसी के अंदर हमें पैगाम मिलता है कि इस्लाम का एक बहुत बड़ा हिस्सा जो है कुर्बानी है. कई मुख्तलिफ लोगों ने कई मुख्तलिफ चीज़ों की कुर्बानी दी, तो आज हमारे पास इस्लाम है जिसको हम ही नहीं रहे. तो वो जुल्म भी है, नाशुक्री भी है. हम तो जुल्म को ये समझते हैं ना, उरत वीसा, अनजस्टिस, यानी आपने किसी और के साथ कर दिया जुल्म. जुल्म एक ये भी है जो आप अपने साथ कर रहे हैं. आपको जो चीज़ अवेल है, जो आपके पास मौजूद है, आप उस पर अल्लाह ने आपको दी है. चाहे वो आपकी सेहत है, चाहे आपका वो वक्त है, चाहे आपको वो सलाहियत है, वो आप उसको इस्तेमाल ही नहीं कर रहे जिस तरह आपको इस्तेमाल करनी चाहिए. वो भी एक जुल्म की एक सूरत है. Så mina kära bröder, vi kommer tillbaka till ämnet att vad förväntas det från oss? Vad ska vi offra för Allahs skull? Det vi behöver börja offra är våra dåliga vanor. Första vi behöver offra är våra dåliga vanor. Om vi gör det, vi har närmat Allah subhanahu wa ta'ala och vi har lyckats med det. Kolla, hur gör vi på arbetsplatser? Hur gör vi på våra arbetsplatser? När en månad nås sitt slut, eller ett år, vad gör vi? Vi har utvärdering, vi har målsättning. Men när islamiska månaden och islamiska året närmar sitt slut och nya året ska börja, vi har ingen utvärdering av hur året har gått. Vi har ingen målsättning vad vi ska göra nästa år. Åtminstone att vi borde utvärdera oss själva. Ingen ska komma. Muhasaba. Att vi utvärderar oss själva. Vi sitter ensam i khalwa. Vi sitter ensam och vi utvärderar oss själva. Hur har året gått? Vad har jag gjort för gott? Hur har jag utvecklat mig? Har jag försämrat mig? Hur var mina salat i början av året? Hur är mina salat nu? Hur jag var med folk
i början av året. Hur är jag nu? Hur jag var med min familj början av året. Hur är jag nu? Hur jag var på min arbetsplats. Hur är jag nu? Det här är utvärdering som vi ska göra själv. Ingen annan ska komma. Det här är personlig utveckling som Allah förväntar från var och en av oss att vi ska göra det. Vi utvecklar genom lönen, vi utvecklar genom jobbet, vi utvecklar genom huset, lägenhet, vi utvecklar genom bilen, vi utvecklar våra kläder, vi utvecklar i allt, vi uppgraderar. Men när det gäller personlighet, vi är samma person, samma otrevliga person. Grannar är upprörda, familjen är upprörd, på jobben, de är missnöjda, vilken kollega vi har. Alla är missnöjda med oss. Vi är missnöjda med varandra, vi klagar och bara. Jag vet mina rättigheter men jag kan inte mina skyldigheter. Det är samhället som har byggts. Men det var inte egentligen profeten kom med. So my dear respected brothers, to end and to conclude the message of this month and this blessed Islam is to sacrifice. But what to sacrifice? This question we have to ask ourselves. No one will come and teach us this question. No one will come and ask this question in this kind of time. No matter which country you are, today we are spending our life in our own race. We have to achieve this, we have to achieve that, we have to do that, we have to do this. This is our aims of life. And we are achieving also because man jadda wajada. Den som försöker får. The one who makes effort, Allah gives them. But what are we making effort for? We are making effort for maybe our job, maybe our apartment, maybe our car, maybe on our clothes, maybe we have different efforts. But one effort Allah requires from us is effort on ourselves. So one thing we have to do, we have to see how did I had my salah in beginning of this year. How was my salah in beginning of this year? How was I at my job beginning of this year? How was I with my family beginning of this year? And how I am now? And then we have to have goals for next year. Where I should be next year with my salah, with my connection to Allah, with my connection to people, at my job, with my connection to society. This should be our aims, our own aims. And mina kära, vi måste förstå, det här Allah subhanahu wa ta'ala kommer fråga oss om. Vi utvecklar i allt men vi glömmer oss själva, personlig utveckling. Allah kommer fråga, Allah gav oss kroppen, Allah gav oss ögonen, Allah gav oss öronen för att lyssna. Allah gav oss hjärnan för att tänka, Allah gav oss tungan att prata, Allah gav oss fötterna att gå, Allah gav oss händerna att hålla och hjälpa. Och använder vi de här egenskaper och de här kroppsdelar för vad de ska användas för. Eller vi slösar vår egen tid, vi slösar alla andras tid. Vi ger inte den rätta budskap till medmänniskor. De vill veta vad islam handlar om. Folk vill veta vad muslimer står för. Men vi presenterar inte den rätta islam. Vi ger chans till andra. So, to conclude, we have to think like this. Now we're ending this Islamic year. And we will, inshallah, in soon time, we will enter a new Islamic year. So we have to see what we have not done according to Allah subhanahu wa ta'ala's order and Nabi sallallahu alaihi wasallam's way. We have to correct ourselves. And correction is that you have goals and aims for next year. That I will be better. I will be better than how I am now. और अक्सर इन महीनों का जो पैगाम है हमारे लिए कि हम जो आखिरी हफ्ता रह गया इस साल का, इस महीने का, इस साल का, उसको इस तरह ख़त्म करें कि अगला हमारा महीना जो शुरू हो, अगला इस्लामिक साल शुरू हो, उसमें हम अपने आप के लिए गोल बनाएं कि भाई ये चीज़ मुझे अचीव करनी है, ये चीज़ मुझे हासिल करनी है और अल्लाह का कुर्ब हासिल करना है, नमाज में तरक्की हासिल करनी है, लोगों के साथ अच्छी तरह पेश आना है. ये सब चीज़ें हम अपने आप की अगर लिस्ट बनाएंगे तो अचीव हो सकेंगी. Så vad vi behöver göra för att nå
göra en rätt utvärdering och nå de mål som vi verkligen tänker att vi behöver nå. Varenda en av oss vet vart vi har våra brister. Kanske en person är bra med tålamod. Den andra är bra med tacksamhet. Den tredje är bra med omtänksamhet. De här egenskaper som kanske låter, det är något som tillhör svenska samhället. Det tillhör i första hand islam. De här egenskaperna är något vi ska ha i våra vardagliga liv. Att vi ska visa dem inte bara för att visa folk, men för att bevisa Allah subhanahu wa ta'ala att vi är de sanna muslimer som Allah vill att vi är. De här egenskaperna är något vi ska kämpa för. Så inshallah, en sak vi ska från den här samlingen. En samling är lyckad när de som deltar, inkluderat mig, den som pratar. Att man inuti först och främst bestämmer att jag kommer ändra mig först och främst. Från den här samlingen. Att jag ändrar mig, jag kommer släppa mina dåliga vanor. Som Ibrahim a.s. han var redo att offra sin son. Folk har offrat sitt liv, alla har offrat något för islam. Vad är det som ska offras från vår sida? Våra dåliga vanor. We have to in first place we have to sacrifice for pleasure of Allah subhanahu wa ta'ala, not for anyone else. For pleasure of Allah subhanahu wa ta'ala, we have to sacrifice our bad habits. And our bad habits, we know ourselves. We have bad habits between people, we have bad habits when we are alone, we have bad habits sometimes openly, sometimes silently. It is that we know ourselves and Allah knows. And if we want to get on safe side in the day of judgment, today is the time to correct ourselves, rectify ourselves. आज वक्त है, कहा जाता है al-yawm yawmul amal wala hisab wa ghadan yawmul hisab wala amal. कि आज का वक्त है अमल का, कोई हिसाब नहीं. कल होगा एक वक्त जिसमें हिसाब होगा, कोई अमल नहीं होगा. चांस ही नहीं होगा आपके पास, यू टर्न का चांस ही नहीं है. सो अल यौम यौमुल अमल वला हिसाब व गदन यौमुल हिसाब वला अमल. It will be one day. This message is coming to us. Today, our day is to practice, to get more rewards, to come closer to Allah subhanahu wa ta'ala, to give rights of people, to give rights of Allah subhanahu wa ta'ala, who is our creator. Today is the day. And today is no one coming to us to question. Tomorrow will be one day when Allah will question, and it will be no U-turn, and you will not get chance to get more rewards. Så idag är dagen för att få och göra mer handlingar, goda handlingar, för att få mera belöningar, för att höja status, för att komma nära Allah subhanahu wa ta'ala och ge rättigheter med människor, ge rättigheter till Allah subhanahu wa ta'ala, den som har skapat oss. Men idag är det ingen som kommer fråga oss, varför gör du inte? Även om någon frågar har den personen inte den befogenhet som Allah har gett den personen. Var och en kan uppmuntra varandra, men ingen kan frågasätta. För egentligen på domedagen Allah kommer fråga oss. Varför har du inte gjort? Och då det kommer inte vara någon usväng. Som idag om vi tar fel väg, vad gör vi? Usväng tillbaka. Det kommer inte vara någon usväng. Då kommer Allah säga varsågod. Idag är det att svara. Så må Allah subhanahu wa ta'ala ge oss möjlighet att vi kan verkligen på rätt sätt förstå islam, praktisera islam och presentera islam. Alla de här tre delarna är väldigt viktiga. Förstå islam på rätt sätt, presentera och praktisera islam på rätt sätt och presentera islam på rätt sätt. So may Allah give us ability to understand Islam in the right manner, very important. To practice in right manner and to present in right manner. All these three parts is very important part in our life. So Allah Ta'ala हमें तौफीक अता फरमाए कि हम इस्लाम को सही समझें, सही अमल करें और सही जो है दूसरों के सामने पेश करें. ये तीनों बहुत अहम चीज़ें हैं. अल्लाह ताला इसको हमें जो अमल करने की तौफीक अता फरमाए और दूसरों तक पहुंचाने वाला बनाए. Så må Allah ge oss möjlighet att vi kan verkligen få det här i vårat liv och samtidigt förmedla till andra också inshallah. So we ask Allah subhanahu wa ta'ala that Allah give us ability to practice ourselves and to convey to others also inshallah. Jazakallah khair. Inshallah now is sunnah inshallah. So we can be a sunnah inshallah. Jazakallah khair. Sunnah te padh le.